den kunne vare det af, fik de rødder på hus. Hvis nu i dag, så kjøpte jeg en liten hus i en blomsteraffær. Så du förstod att det är dig som jag håller kär. När jag så vanligt ringde dig och på bio bjöd dig ut, svarade du enkelt? Nej, det får jag vara slut med det. Jag ska vara hemma ikväll, lägga mig tidigt och sova. Ring inte mig, är du snäll? Och det måste jag lova. Men ingenting kunde hindra mig. Jag måste ut ikväll, på stan jag drev, tills jag såg dig med en grabb. Bilen senaste modell. Bilen slapp den kanske och kom och blixtra i den stod. Då stod jag stum och tänkte, egentligen ändå min lilla ros. Mamma stundet så i söken glömma. Ännu ändå bak i gården. Glömma att lycka. När jag nu vandrar här, olyckligt kär, nervös, är det väl ingen som klandrar om jag rosen ger till en annan tös?